Hej och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Regby. och Jag heter Konstantin Ekström. Och Niklas Bredberg är också här. Tredje. Härligt att ha dig tillbaka Niklas. Tackar. Eh, är ni redo att eh, börja sända ut här veckans eh, analys och datauppdateringar? Mm. Jag är redo. Mm. Mm. Ja, då kör vi på en gång. Ja, Då börjar jag. Ja. Mm. Och det här är hämtat från DN Debatt 1 juli 2024. Och Där är det då ett antal höjdare inom teknikinriktade näringslivet som gör ett upprop på det här. De har skrivit en, en artikel. Då. Och titeln är att flaskhalsarna måste bort för att förlösa vår AI-kraft. Det är ett stort gäng. som sagt Jag hoppar över deras namn. Jag kan bara säga vilka företag de kommer ifrån. Så det är i stort sett nästan bara VDR. En lite annan ledare också. Det är CGI Sverige, Softronic, Visma Enterprise, eh, Ants AB, Fellowmind, Nexer Group, Ericsson, Telenor, Lingio, Telia Sverige. Eh, det är Knowit, Atea, Microsoft, Tech Sverige och IBM. En massa storfräsare mm, helt enkelt. Mm. Eh, och det är ju ett, ett upprop med liksom ett budskap till regeringen helt enkelt. De förväntar sig ett antal åtgärder därifrån. Och de tycker att det är viktigt det här eh, för svensk konkurrenskraft då. Att vi tar bort de här flaskhalsarna när det AI då. Och då pekar de bland annat på att vi är ett exportberoende land. Eh, och som ett sånt då kan man inte halka efter med den internationella konkurrensen. Då är det ungefär 50 procent av vårat BNP kommer från export. Då. Eh, och man beskriver det som att i industrin då så kommer AI att göra att gamla traditionella konkurrensfördelar såsom avancerad tillverkning och högkvalificerad arbetskraft kommer att få mindre betydelse när det gäller industrins konkurrenskraft. Och Istället kommer saker som automatisering och AI ta större plats. Då. Eh, om svenska företag däremot lyckas då integrera AI på ett framgångsrikt sätt så kan det leda till förnyad konkurrenskraft och nya möjligheter på den internationella arenan. Och att den här konkurrenskraften kommer att i större utsträckning mätas i termer av AI-kraft, vår förmåga att nyttja AI ansvarsfullt inom näringslivet och offentlig sektor. Ja, men Hur bra eller dåliga är vi då i Sverige på, på AI? Det finns ett, ett index för det här, Global AI Index. Sverige hamnar på 17 plats av 62 länder som man mäter det här på. Då. Eh, och Det handlar om investeringar, innovation och införande av AI. Eh, 17 av 62, eh, det, är ju, det kanske inte är jättebra, In, men inte heller. Inte det sämsta i alla fall. Jag tänker mig att vi kanske brukar hamna högt uppe på så här digitaliseringslistor. Och så Innovativa mm, grejer. De, precis. Ja. Ja, vad gör de andra länderna då? Ja, Kina de har planer på att bli världsledande inom AI och står hittills för 61 procent av alla AI-relaterade patent globalt. Men AIs verkliga hemland är USA och under 2023 investerades motsvarande 710 miljarder svenska kronor i USAs privata AI-sektor. I Kina motsvarande 85 miljarder och i EU och Storbritannien 117 miljarder. Så USA är nästan 10 gånger större på det där än Kina och 7 eh, gånger större än eh, EU och Storbritannien. Eh, Kanada satsar bland annat 16 miljarder kronor på infrastruktur för beräkningskraft AI. Innovationer baserade på AI kommer att skapa nya företag och arbetstillfällen. Men risken är att dessa hamnar i andra delar av världen om vi inte vänder utvecklingen. säger man. De vill då att Sveriges förmåga att dra nytta av AI det kommer att kräva tillgångar till en resilient och säker digital infrastruktur med allt från fibrer, 5G, datacenter, beräknings och lagringsresurser, plattformar och molntjänster. Ledande länder investerar stort i den digitala infrastrukturen vilket Sverige och EU också behöver göra. De säger att regeringen har gjort några saker i alla fall. De har... Startat, eh, eller AI-kommissionen och arbetet med ny digitaliseringsstrategi är i alla fall ett exempel på, på något de har gjort. Då. Eh, men andra har också bidragit som AI Sweden och Wallenbergs Wasp-satsning på AI-forskning. Det är dock inte tillräckligt. Så för att komma till då det konkreta. Vad, vad vill de? De har fem punkter. Fem förslag. Från Tech -Sverige. Tech Sverige är en organisation som var ett av de här bolagen. Men det är väl kanske mest de som ligger bakom själva författandet av den här texten. De vill ha då datatillgång som förstärker AI-förmågan. De säger då att Sverige har mycket data och av hög kvalitet. Men bör bli bättre på att tillgängliggöra denna data inom både privat och offentlig sektor. Regeringen bör verka för en gemensam datapool för att underlätta tillgången till data. Mm. Mm. Jag vet inte exakt här men man kan tänka sig att det handlar om att vi har liksom offentlighetsprinciper och mycket sån data som är tillgänglig. Kanske ja. så här lantmäteridata. Ja. Men de pratar också privat sektor. Ja. Eh... Ja, till, men de säger tillgängliggöra data inom både privat och offentlig sektor. Ja. Mm. Tillgängliggöra till eller, <laughs> eller från. Jag vet inte vad de menar riktigt. Där, men, men, men De sa att det fanns stora mängder. Mm. Kan man väl tänka sig att Sverige traditionellt är digitaliserat? Så att det finns mycket mm. data att tillgå. Precis, så borde det kunna vara. Mm. Sen kanske det inte är all privat sektor som vill dela med sig heller alla gånger. Ja, – Det kanske är svårare. Det känns mm. som offentlig är väl en snabba, eh, möjlighet mm. den snabba möjligheten. Eller i alla fall lite enklare. – Ja. Och Man kan ju få tillgång till den informationen. om Man kanske behöver skicka fem mejl och ringa till växeln eh, för att få ut information. Mm. – Då får man det utskrivet. – Ja. Då det kan man ju tänka sig att det, det borde ju gå att förenkla. Mm. Uppstucket upp på en anslagstavla i receptionen. Mm -hmm. så får man gå dit? Och... Nej, så illa kanske inte det Nej. Det var punkt ett. Punkt två. Tillgång till beräkningskraft för AI. Regeringen bör i samverkan med näringslivet skapa rätt förutsättningar för, att tillgång, för tillgången till hållbar beräkningskraft. Beräkningskraft får inte bli en flaskhals för innovation och avancerade AI-tillämpningar. Ja, Det handlar om eh, datacenter och sådana mm. bitar. Du, är du förberedd förresten, Konstantin? Du, du, vilken av de här du kommer att stryka sen? Ja, just det, det, den ja, frågan ja. kommer du att få av Gustav. Mm, mm, mm. mm. <laughs> <laughs> eh, punkt 3. Ge stöd för regel efterlevnad. Det, då är det ju så att den här EUs AI Act träd, träder i kraft nu. Och Det finns stor osäkerhet i hur man ska agera i förhållande till den. Och därför tycker de att det behövs vägledning och stöd från ansvariga myndigheter. Regeringen bör inrätta en AI-myndighet med samlat uppdrag som kan ge vägledning och främja regelefterlevnaden. Ja. Eh, punkt 4. Investera och främja AI-användning i näringslivet. Eh, då tycker de då att regeringen bör införa skattelättnader för användning av Användning och utveckling av AI. Till exempel ett skatteavdrag om 50 procent för att öka tillgången till beräkningskraft. Så det gör man en jämförelse här att efter RUT och ROT behövs ett GPU-avdrag. Efter de kraftfulla grafikprocessorerna som behövs för AI-beräkningar. Så att fler särskilt små och medelstora företag ska kunna öka sin innovationskraft med hjälp av AI. Mm. RUT och ROT och GPU. Mm. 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 En ny deklarationsblankett. Yeah, yeah. Mm. <laughs> eh, och den femte och sista punkten då, det handlar om kompetens. AI-kompetens för Sverige. AI bör integreras i hela utbildningssystemet. Från grundnivå till högre utbildning. De tycker att regeringen bör inrätta ett AI-education lab för att förbättra grund och gymnasieutbildningen med evidens och smart teknik. Eh, talangattraktion och goda förutsättningar för arbetskraftsinvandring är avgörande för att locka hit internationella tech och Regeringen behöver säkerställa snabbspår för arbetstillstånd och en, en nationell talangstrategi. Och då Som sista slutkläm då, så säger de då att regeringen har nu både en möjlighet och ett ansvar att visa vägen så att vi som land förlöser AI-kraften för förnyad global konkurrenskraft. Det kommer att vara avgörande för vårt fortsatta välstånd. Mm. Mm. Det är en sak som jag har suttit och funderat på genom hela artikeln här. Mm. De säger så här, USA är hemlandet för AI. Det är mest, allt där liksom är privat, allt sker i det privata. Mm. Kina uppstickare, ja, staten är väl med i allting. Det kan man nog förutsätta. Var, det, det finns ju stora företag i Sverige. Vad är motiveringen till att regeringen måste göra någonting i det här fallet? Mm. Är bolagen för små? Jag nämnde ju Wallenberg och så Man skulle vilja veta siffrorna där också. Hur mycket de satsar. Mm. Mm. I förhållande men... till Sveriges storlek. Jo, men sen så liksom vad, här, vad har typ Kina och USA som Sverige inte har? Eller vad är det vi har som de inte har? Är det ett komplicerat regelverk? Eller är det generell skattenivå? Eller, alltså, jag fiskar lite efter något som var lite mer generellt. att men, Vi har det här problemet. Ja. Inte kommer och hjälpa och dra oss upp. Nej. <laughs> så att vi blir bättre än dem. Eh. Där. Mm. Jag försökte liksom den här bakgrundsinformationen till just de här fem punkterna. Ja, precis. Ja, men Det är ju väl en väl fungerande marknad ändå, tycker jag. Det brukar lösa sig själv på, på sådana. Mm. Ja, men vilken ska bort nu då, Konstantin? Nu har du haft lång tid. Jag förstår att du ställer frågor här bara för att <skratt> <Komma> <skratt> dra ut på det. det liksom. Så vi vi tar de här snabbt, de här fem igen. Okej. Ettan, datatillgång förstärker AI-förmåga. Tvåan, tillgång till beräkningskraft för AI. Trean, ge stöd för regelefterlevnad. Fyran, investera och främja AI-användning i näringslivet. Femman, AI-kompetens för Sverige. Alltså, det är ganska svårt för de är faktiskt ganska olika. Det är inte så här, någon dubblett riktigt. Nej, sådär. Nej. Så jag, vet inte, jag kan inte riktigt ta bort någon av, av, av den anledningen. Nej, just det. Det ligger inte liksom samma saker i, i flera. Nej. Menar, kanske lite den här beräkningskapacitet var tvåan. Ja. Och, fy, och trean var GPU-stöd. Va? Fy, Fyra var, var det. Var det. Ja. Ja. De Båda ju... Har ju, liksom, löser ju samma problem egentligen. Mm. Alltså, det räcker, om, man, om man satsar pengar i, i i, i liksom infrastrukturen mm. så är ju det att man liksom förenklar. Beräkningskapacitet kommer ju bli billigare att köpa då. Mm. Istället för att göra det tvärtom, liksom att man gör det på som ett skatteavdrag. Mm. Mm. Men vinst, vad är vinsten med att det måste finnas i Sverige? Man tänker, det finns ju skalfördelar att vara, koppla upp sig mot den mot en hyperscaler, Microsoft eller något sånt där. Ja, mm. Än att bygga det helt själv. Ja. Mm. Kanske Sen, de här millisekunderna man sparar. Det, det kanske har betydelse för vissa case i alla fall. Ja, för det, om man tänker på datalagring. Då, det finns det, liksom, det måste lagras fysiskt ja. i Sverige. Jag vet inte riktigt hur det är, beräkningskraften skickas. Det data på, liksom på samma sätt. Fungerar det på, på, på samma sätt? Det, det är det väldigt kostsamt att behöva skicka data till annan ort för jo, att göra Men på Frågan det. är om inte det tar ut för andra att ja, vara en del av ett jättedatacenter där man skickar till. Men Nvidia har väl några sådana, tre eller fyra sådana riktiga superdatorer super ja. runt mm. om i världen. Men Sverige har vi ganska goda förutsättningar att ha datacenter. Vi har liksom ja, ja. mycket och vattenkraft och sådär. Och, mm. och, så att det är ju inte fel att ha liksom, hårdvara stående här. Nej, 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 absolut uh. inte. Men, äh, men jag Microsoft tänk... och ABS gör väl det? Liksom. Har de här datacentren i Sverige? Jag vet inte om Ska staten in och konkurrera där och bygga egna. Och, ja. ja, just där. Det, det. Det är väl i för sig inte helt självklart. Va? Eller, för det är inte att man ska bygga ett statligt utan snarare att man ska stödja investeringar mm. ja, i det. Det kan ju vara mm. något sätt. Att, att man kan ju var... på marken eller något sånt där. Ja, precis. Mm. Eller liksom, mm. Mm. ja, precis. göra det enklare för... Mm. etableringar på olika sätt. och, mm. och så där. Jag, jag tycker den svåraste är den här datatillgångarna. Den första där. Mm. Det, det är uppenbart att datatillgång måste man ha för att utnyttja AI. Mm. Men hur man ska... Om man skulle ta den till att... Liksom hur man ska göra nå, någonting på, på liksom laglig vis eller liksom... Jag vet inte hur det skulle... Fungera. Och mm. där ligger vi ju före de flesta andra länder tror jag. Mm. Jag tror att Sverige är väl mycket mer digitaliserat än, än många andra. Mm. Det är ju till och med så att jag har i alla fall en misstanke om att en del av AI-tillämpningen som vi ligger efter är för att vi har digitaliserat så mycket. För om du inte har digitaliserat lika mycket då har du mer nytta av AI för att ta liksom ostrukturerad data och, och liksom kunna automatisera givet den. Vi hade ju för något år sedan så pratade vi om den här DMV mm. där man faktiskt använde AI-teknik för att liksom läsa in det här formuläret som var mm. eh, liksom icke-digitaliserat mm. och så, sen så, ja, så gjorde man, automatiserade man processen efter det mm. för att sen liksom dra ut den eh, fysiskt igen liksom, ungefär. Mm. Mm. Det finns ju en sån, en sån möjlighet med AI-tekniken. Men mm. den är ju egentligen lite grann också att man kanske löser, man lägger band-aid liksom, eller vad heter det? silver mm. duct tape på, mm. på liksom sin maskin. På något mm. sätt. Jag har precis reducerat AI till silver-tape här. <laughs> precis. <laughs> Nej, men det är väl just det här RPA-delen mm. som kan, mm. till viss del då, det är ju lite silver-tape ibland. Mm. När man liksom har ett gammalt system och så vill man att det ska digitaliseras ytterligare och det är krångligt liksom att mm. hantera. Mm. Och så lägger man lite, liksom hantera det på något sätt. Mm. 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 Men äh, det är spännande lista. Du mm. ser mm. det gå för dem. Precis. Mm. ja men vi, vi kan väl gå djupare här. Vilken strategi borde regeringen använda nu när de ska välja någon av de här punkterna? Måste de välja en av punkterna? Jag tror de ska genomföra alla fem? Ja, ja nej, men det är bra. Men jag tänkte att... Eh... Det kanske finns någon typ av filosofi bakom vilken strategi man eller hur man liksom ska gå vidare då med de här punkterna. Ja, man ska, man, man, kan, man, prioritera ett kan, projekt. Kan det finnas en, en artikel? Ja, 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 jag tänker så här. Ja. I... <laughs> Sitta här helt blank. Ja, för, och pratar för, om egentligen? Semesterhjärnan. Som, <laughs> ja, för, för, för att jag tänker mig att de flesta av lyssnarna här är på semester nu. Ja. Kanske rent av ligger i hängmattan. Jag vet, är det någon som ligger någonsin i hängmattan? Det är så här sinnebilden av att vara på semester. Jag har en hängmatta i stugan. Ja, jag, jag, tror, jag, jag, jag har ja. också en, men det här, jag använder den aldrig. Nej, jag har haft den i tio år. Jag tror jag har legat i den en gång. Ja. Mm. Det var typ direkt efter jag satt upp den. Så. <laughs> <laughs> ja, Nej, men då, man, man laddar batterierna och så, och så tänker man att här i augusti så sätter jag allt igång här med, med full kraft igen. Och då hörde det ju inte till ovanligheterna att, liksom att allt startar igång samtidigt. Kanske vänta till och med ett nytt jobb för en del. Och då vill man ju leverera. Och det gäller även regeringen här nu Rom med de här nya fem punkterna inom AI-satsningarna. Och på temat så hittade jag en liten guide här i veckan. How to target quick wins when you take a new executive role. Men jag tänkte att detta är egentligen lite applicerbart oavsett rollen, är för om man är, är exekutiv eller inte. Och Att snabbt leverera resultat, om än ett litet resultat det är nyckeln till framgång. Och I artikeln säger de att ledare i exekutiva roller de ofta har en förväntan på sig att vara så att säga, up and running innan de första tre månaderna. Och den här inledande perioden den är avgörande för att etablera sig själv och sitt varumärke och det potentiella värdet som man kan tillföra bolaget. Och nyckeln är som sagt att leverera snabbt och ha en tydlig struktur i planeringen. Utgå från, från det som ligger på bordet, kategorisera och identifiera ett antal snabba vinster. Och Givet att man har ett antal projekt eller saker man vill göra så har det i artikeln en matris som man kan utgå från vid prioritering. Så att Vi som sitter i studien har den utskriven här på bordet. Ni andra kan gå in och klicka i artikeln i beskrivningen till podden så får ni upp den i artikeln också. Och Då har vi här på y-axeln så har vi värde. Eller påverkan, så vill säga impact. Och på x-axeln har vi ansträngning, effort. Sedan är matrisen uppdelad i fyra rutor. Och uppe i vänstra hörnet med låg ansträngning, högt värde. Ja, där har vi de här quick wins. Och Uppe i högra hörnet, hög ansträngning, högt värde. Så har vi major projects. Och nere i vänstra hörnet, låg ansträngning, lågt värde, så har vi low hanging fruits. Och nere i högra hörnet så har vi hög ansträngning, lågt värde. Och det kallar de hygiene. hygien. Och när jag tittar på den här så får min initiala reflektion i värderingen av lågt hängande frukter. För vi har ofta tänkt att de vinster man kan uppnå med mindre ansträngningar, det är, liksom, det är de som är quick wins. men att man snarare bland bland de alternativen valt ut dem eller det som skapar mest värde. Men jag tyckte detta satte fingret på att det är just de med högt värde och implicit de man kan marknadsföra i organisationen som är de egentliga quick wins. Lågt hängande frukter kan emellanåt vara en bra start för att komma igång eller något att bygga ett fundament kring. Men det är quick wins som man kan skryta med. Stora projekt, de känns ganska giva. En typ av evigt projekt eller något annat större som har liksom destruktiv påverkan på verksamheten som i förlängningen kan skapa ett mycket stort värde. Och de här hygiengrejerna ja, de blir ju lite den rutan man kanske vill hålla sig undan initialt i alla fall. men Samtidigt är det väldigt viktigt att inte glömma bort dem i den långsiktiga planeringen. jag tänker Här får det typ så här underhåll falla in, som uppgraderingar. Men de, de driver tid och tillför ganska, ganska lite egentligen. Men om man inte gör det så kan man sitta där med ett osupporterat system som gör att hela bo bolaget kan gå kull om man exempelvis inte klarar av att fakturera. Så att inte att förglömma, men kanske inte det första man, man hugger tag i. Och kontentan som de vill förmedla är att man under den första tiden ska hålla sig till rutan quick wins för att bevisa att man kan leverera och etablera sig som trovärdig, att man kan uträtta saker. Så vad ska man tänka på då när man väljer sina quickfins? Nu har de listat tre saker här. Det första är värde. Det var den ena på axeln här. Eh, koppla vinsten till ett brådskande kritiskt affärs, eh, affärsresultat med en tydlig koppling till antingen intäktsökning eller kostnadsreduktion. Det ska ha en kollektiv påverkan, så impact. Eh, du genomför med hjälp av medarbetare och hela teamet kommer att känna de positiva effekterna av deras bidrag. Och sen ska man ändå tänka på att det ska vara relationsbyggande. Och att man ska använda möjligheten till att söka vägledning och input från medarbetare och kollegor även utanför funktionen. Och Förutom att leverera resultaten och de snabba vinsterna så säger de här att man ska försöka sträva efter att de här projekten att förfina sin förståelse av dels organisationens eh, person och processdynamik. Då, så att man ändå liksom lär sig lite om hur organisationen fungerar. Eh, det finns också några råd för eh, hur man kan undvika hinder då, för att nå framgång. Den första är att missa inte möjligheten att lära dig. Varje framgång bör ge insikt om din teams styrka, svagheter, motivationer, ambitioner och arbetsdynamik. Och fokusera inte bara på att få ut eh, vad man kan få ut i projektet i sig utan även på varje teammedlems roll och perspektiv på projektet. Och Sen säger de att ändra eller avbryt inte ärvda projekt för snabbt. Utan istället bedöm hur pågående projekt stödjer målen och strategisk plan. Och behåll resursstarka som nackas högst och avsluta de som inte gör det när du har granskat dem fullt ut. Det var ganska hårt där, utan det liksom, gallrar lite grann bland personer. Men, men det kanske är så på högre exekutivroller kanske. Mm. Och sen håll fast vid din version. Undvik att fastna i initiativ som inte stöder dina snabba framgångar eller versionsförklaringar. Till exempel om en ny organisation, organisationsomfattande prioritering uppstår. Eh, eller att ledningsgruppen bedömer att projektet i verkligheten är brådskande. Se då till att det byggs in i en överenskommen plan med omställda mål och KPI. Prioritera om i, i, i samverkan. Och sen avslutningsvis, vad kommer efter de snabba vinsterna? Och de säger här att definiera nästa uppsättning strategiskt in initiativ och använt det du lärt dig under processen med att genomföra dina snabba vinster. Förfina ditt team, utveckla en formell strategi och kommunicera de här initiativen för att få till då en helhetsstrategi framåt. Då. Så då kan man egentligen, det blir egentligen så att efter man har gjort de här quick wins, då kommer man bara titta på de andra rutorna här på de stora projekten, hygien, eh, grejer och eh, lågt hängande frukter. Mm. Mm. Bra råd här. Om man tolkar över det här till dataanalysvärlden, mm. är det något specifikt för oss? Ja, alltså, om man börjar med ett nytt initiativ eller ett nytt projekt då är det ju en ganska vital del att, att snabbt kunna visa på ett, på ett värde. Mm. Man, man kan ju ha visionen och planen att man ska göra någonting stort. Vi ska göra alla de här grejerna och det ska kopplas ihop på alla de här grejerna och sen kommer det vara guld och gröna skogar. Och det kan man absolut lyckas med och det är många som gör. Men för att för liksom, det är liksom, men det är ju en lång, det kan ju vara en väldigt lång väg dit. Det kan ju vara flera år för att komma dit. Och då kanske man inte kan förvänta sig att man kan få med organisationen hela tiden. Om man, om man liksom väntar till år fem innan liksom hela den här versionen är förenklad. Utan då är det viktigt att man, man levererar lite snabba vinster. Framförallt i början för att visa att ja, men, det verkar rätt det här. Det ser ut och då blir folk entusiastiska. Och, och det blir som en självuppfyllande profetia. För när man sett att det går bra, ja, men då anstränger sig folk mer och folk vill att det ska gå bra och då går det faktiskt bra. Mm. Eh, så det tycker jag verkligen, eh, som i relation till de här stora projekten. Alltså. Men, men lika så eh, de här hygiengrejerna, uppgraderingen som man pratade om. De får man inte glömma bort. Mm. Eh, även om... Um, de kanske inte är de roligaste grejerna att göra. Det är inte så att folk tjoar liksom över nu ska vi uppgradera. Ja, just det. <laughs> Men så viktigt det är. Mm. Men däremot, jag funderar på low hanging fruit. Jag vet inte om man vill kalla den riktigt low hanging fruit av den anledningen. För att det är så något litet lätt du kan göra. Men med tanke på low impact, low effort. Det är typ liksom så här. Varför ska man ens göra den då ungefär? Ja. Men eh, lite värde, men det, det kan ju vara sånt där som ja, nice to have kanske, bra att ha grejer mm. som ja, men, det tillför lite värde. Några blir nöjda, eh, men det kanske inte mm, ja behöver lägga superfokus på kanske. Nej. Jag vet mm. inte, för om det är, är det viktigt då? Det är mm. då är det ju en quick win. Då är ju då ska man ju köra. Mm. Quickwin blir liksom i vårat fall det blir ett analysanvändningsfall som kanske inte har de mest komplexa datakällorna. Mm. Eh, inte för komplext och användningscase heller. Nej. Då har man det perfekta liksom, quickwin. Mm. Som ändå har en, en viss effekt och affärseffekt också. Mm. Medans eh, när man liksom ska ta in alla datakällor för att lösa ett specifikt användningscase. Det är, det är liksom en major project då i förhållande. Mm. Och Man får väl säga då i, i liksom inom vilken dataanalyslösning så är det ju mycket det här att man ackumulerar liksom, datakällorna i dataplattformen. Så att det blir ju verkligen lättare. Major project kommer ju minska också. Det kanske liksom faller över i quick wins till och med mm. på vägen. Ja men den här ständiga diskussionen, bygga fundament för så vi köra liksom use case rakt igenom mm. som liksom form av silo eller stuprörskott liksom. mm. Så att med, ju, fler, ju bättre bottenplatta ju fler quick wins kan man göra. Ja ju, precis, det blir tid. liksom quick win på quick win hela tiden. Liksom, ja, istället för... så bygger man jättebra bottenplatta så kan man bara skjuta ur sig ja. quick wins, liksom. ja. för att det blir, det blir ett lutande plan liksom. Ja att man rullar ner i quick win eller, mm. eller low hanging fruit. Då. Mm. Jag tycker den här hygien, det blir lite så här fel. Där ser man så här low impact och high effort. Det är hygien. Jag tänker ändå hygien, det är väl sånt man måste göra ändå. Det är typ som jag ser det, är nästan så här ja, med GDPR. Det är en mm. hygienfråga liksom. Mm. Det är ingenting man kan... Alltså, på ett sätt kan man se det som impact är jättehög på den. För det måste göras, liksom. man måste följa den. Uh, användnings eller vad man nu ska säga. Mm. Impact blir hög om man inte gör det. Ja, fall. precis på något <laughs> sätt. Det är som att duscha liksom. Man måste göra det. Mm. Uh, det går liksom inte att undvika det. Nej. Så, men, men det kanske är så att uh, den rutan de tänker sig att de som man faktiskt väljer ut där är e hygienprojekten. Uh, ja. mm. För det borde finnas andra saker som är high effort och low impact som man inte behöver göra. Det som inte är liksom krävande. Mm. Då är det inte en hygien eh, sak heller. Nej. För Då är det bara dålig prioritering att göra den. Precis. Mm. Men det är, ju, det är aldrig någon som kom, möter dig på jobbet. Vad härligt, har du duschat idag Gustav? Är, Nej, precis. Det är ingen impact där. på det sättet. <laughs> Men det blir väldigt dåligt. Ja, uh, om du struntar i ja. det, då, då kommer du kanske få lite uppmärksamhet. <laughs> Precis, förhålla mig på semestern så kanske jag, då kanske jag kan dra ner hygienen och ja. ligga min hängmatta med med vad heter han? Trasan bananuniformen mm. på. Precis, håll dig på landet i glesbygd bara. Ja, så, så går <laughs> precis. <ändå bra. laughs> ha, väldigt spännande, bra, bra råd här. Mm. Är vi redo att gå vidare? Eller är det någonting mer? Kör hårt. Mm. Mm. Då kommer vi till uh, den långa artikeln här då, mm. för dagen. För idag är det Gartner-dagen. Mm. Uh, det finns ju ett antal sådana här magiska kvadranter uh, i, uh, som Gartner har, som vi brukar ta upp. Och idag är det The Magic Quadrant uh, som har släppts, 20 juni släpptes den, inom AB-plattformer. AB. Får man säga. AB. AB. Ja. Uh, det vet ni vad det är va? Analytics and business intelligence. Ja. Yeah. <laughs> Skönt <laughs> Precis. att det var utskrivet. I'll be with, <laughs> <them> <laughs> uh, I'll be with you now. <laughs> Så det, det visste man ju inte att man, att man jobbade med. Men det är AB vi jobbar med. Inte mm. business intelligence, inte analytics. Det är AB. Mm. Analytics and business intelligence. Eh, Artikelrubriken är Magic Quadrant for Analytics and Business Intelligence Platforms. Eh, och där Gartner beskriver då, eh, de här ä, olika bolagen eh, som gör en Analytics och Business Intelligence eh, tjänst. Då. Eh, så här beskriver de då, eh, vad är det här med AB? Så de säger så här, ja, men det är någonting som är möjliggjort av IT och förstärkt av AI. Säger de. Det ger användare möjlighet att analysera, beskriva och modellera och dela data på olika sätt. Det är AB. Det ger organisationer möjlighet att förstå sin data. Till exempel vilka dimensioner av data finns? Produkter, kunder, geografi, tidsbegrepp och så vidare. Det ger AB-system. Man ska också kunna ställa frågor. Såsom vilka kunder kommer troligast att avsluta kundrelationen? De kommer körna. Vilka säljare når inte sin kvot? Man ska också i ett AB-system kunna skapa mätetal utifrån sin data. Såsom hur ofta levererar vi i tid till exempel. Det skulle kunna vara ett mätetal som man ska kunna definiera i sitt AB-system. Man ska kunna blanda modellerad data och icke-modellerad data. Allt detta i sin AB-plattform. Jag tror de flesta kanske kallar det för BI-plattform då, ja. eller Analytics-plattform. Det uh, känns ja. som du håller på att indoktrinera oss till att börja Precis, säga AB istället. istället ja. Jag ska trycka upp en pin och kunna sätta på ABI. AB. Ja. Eller gå tillbaka till vad är det, ADB eller mm. aktiv databearbetning kanske är bättre. Eller data mining kanske. Data mining, det går framåt, det är inte att gå bakåt. Mm. Eh, ja, men, hur kommer man med i den här kvadranten då? då har, eh, för att man ska vara med här så har Gartner gjort en liten lista på ett antal funktionaliteter för att man ska passa in i den här kvadranten. Då, och då är det ett antal ska-funktionaliteter. De här måste man ha. Man ska ha datavisualiseringsfunktioner. Man ska kunna göra interaktiva instrumentpaneler och möjlighet att kunna utforska datat genom att manipulera panelens diagram. Så det ska liksom vara interaktivt. att Du kan klicka på diagrammen i, i din dashboard. Helt enkelt. Man ska kunna ha styrning, ha koll på användning och kunna hantera behörigheter till den här lösningen på ett bra sätt. Man ska också ha funktionalitet för rapportering. Pixelperfekt rapportering. Eller Paginated reports. Och De här ska man kunna alltså schemalägga och skicka till många användare. Det är en funktionalitet som måste kunna finnas. Sen ska man också ha en analyskatalog, säger de. Och där man ska kunna liksom visa allt analysinnehåll så det blir lätt att hitta bland mätetal och paneler och är dashboards. Man ska kunna söka innehåll och få rekommendationer också, givet sina sökningar. Då. Det ska också finnas dataprep-funktioner. Man ska få stöd för att kunna kombinera flera datakällor och bygga analysmodeller via enkelt drag-and-drop-gränssnitt, säger de. Sista ska-funktionaliteten för att man liksom ska platsa här då, det är data science-integration. Då är det möjligt att bygga avancerad analys och maskininlärningsmodeller för citizen data scientist, alltså de här amatör-data scientisterna de ska kunna göra avancerad analys i verktyget. Och Sen ska det vara också en god integration till mer an avancerad analys tjänster då i ett ekosystem. Det är också en del av att det ska funka. Så funktionalitet, man ska ha en viss funktionalitet i det här systemet för grundläggande då, avancerad analys. Men man ska också kunna koppla det till andra system. Då. Sen så har de en lista på ytterligare liksom funktionalitet som de kallar för vanlig funktionalitet som många av de här BI-systemen har. Då. Och då har de någonting de kallar för automated insights. Så Man ska alltså med, liksom automatiskt kunna nyttja maskininlärning för att generera insikter för en slutanvändare. Det är en sån funktion. Sen så har de någonting de kallar för metrics layer. Det är alltså ett lager där en användare kan definiera mätetalsdefinitioner som kod. Och sen ska de här kunna styras över in i datawarehouset. Och dela dessa de definitioner med nedströms analys, data science och affärsapplikationer. Så själva liksom metriken ska man kunna dela med sig av. Man ska definiera vad en körnkund är. Liksom hur många månader av inaktivitet. Och, så vidare. och den ska liksom kunna delas då till andra system och styras där. Eh, sen så är det data storytelling. En kombination av visualisering och eh, liksom berättande teknik för att leverera insikter på ett lättförståeligt vis så det blir lite lättare att ta, ta sig till. Det är också en sån vanlig funktion som många av de här systemen har. då. Natural language query, NLQ kallar de här. Då. Användaren ska kunna ställa frågor till datat, antingen genom en textruta eller att man rent av då pratar med systemet. till Och, med. och så har de collaboration också. Så Det ska finnas ett stöd för att vara många, liksom man ska kunna vara många användare som samtidigt kan tillsammans skapa analyser. Så Det ska finnas stöd för det. då. Och den sista av de här liksom vanliga funktionerna då, som återkommer bland de här BI-systemen det är Composability. Och då är det att man liksom ska kunna lägga in analysobjekt i andra applikationer via någon typ av Low Code No Code. Så ett antal, de här är liksom vanliga funktioner som också de här ABI-systemen har. Då. Och som vanligt då, Gartner har ju eh, liksom, delat upp ett antal då, bolag och deras eh, eh, då, lösningar för det här i en kvadrant. Så det, vi har mycket kvadranter här idag. Det är lite fyrkantigt. Eh, men då är det två dimensioner. Du har Ability to Execute som är... Eh, kopplat då till en grad av hur bra når man marknaden egentligen. Eh, hur populär är man på marknaden? Hur mycket kan man, klarar man av att sälja? Hur många använder tjänsterna? Är det inte också hur bra man kan leverera på det man gör? Ja, precis. Men det, det är mycket liksom att det där är det mer av liksom hur mycket du faktiskt... Eh, eh, ja hur aktiv du är och hur många som köper tjänsterna och den typen av frågor. Mm. Sen så har du completen, kom, eh, completeness of vision i den andra dimensionen. Och Då är det mer att eh, man liksom tittar på de här funktionaliteterna och försöker eh, liksom summera bol liksom tjänstens eh, liksom funktioner och innovationskraft och, och så vidare. Så väl man ligger framkant i utveckling. Och så. Ja, precis. Så, så det är två dimensioner. Man, man kan väl säga att den här execute, det är ju liksom hur ligger man till nu på marknaden i stort sett. Medans vision är ju liksom då kanske någonting av en, eh, en spekulation från Gartner. Eh, en summering av Gartner vad man tror eh, liksom hur eh, så här funktionalitet som förhoppningsvis då kan omsättas till eh, till eh, att man säljer mer sen. Får man väl säga. Liksom Lite framtidsinriktad. Precis, mm. precis. någon typ av ja, men hur mycket, hur, hur många grejer har man på gång. Mm. Också. Så här, hur mycket ligger i Preview? Ja, precis. Preview liksom. ja. Mm. Men, och även liksom funktionalitet som finns idag. då. Mm. Eh, som, eh, alltså har man alla de här så borde man ligga högre upp på vision. Eh, än eh, någon som saknar då funktioner. av Det här, och det här blir, ju, det blir ju fyra stycken eh, Såna här kvadranter här också. då. Du har Ability to Execute. Om man ligger högt på den och högt på vision, då hamnar man som en ledare. Om du är högt på att du liksom kan exekvera, men du har en, liksom visionen inte klar, då är du en utmanare. Är du högt på vision, men har liksom dålig execute, då räknas du som en visionär och så är du dålig på båda. Då är du en nischspelare. Jag antar att de tänker sig att då... Man... Vad är typ lagger egentligen? Ja, men det kanske är så att man är jättebra för en viss grupp av användare mm. och så har man riktat in sig på den. Men man, jag når jag kan Precis, brett, man når inte marknaden. Precis, Man når inte brett på marknaden. Utan mm. Man har liksom sin, sin grupp. då. Mm. Eh, och eh, De som ligger och är i ledarfältet här, Microsoft ligger ju ett par hästlängder före alla andra på både eh, Ability to Execute och Vision. De ligger verkligen eh, på en egen position. Det känns som nästan alla ligger som en gröt i mitten ungefär. Ja, det är mycket gröt Och sen så är det Microsoft. Precis, så det är väldigt många sedan som tävlar av ledarna också. De andra ledarna är ju Click, Google, Oracle, Salesforce och ThoughtSpot, Men de ligger i en samlad klunga, får man säga. Så att det, är, det är de ledarna som finns. Och jag har, det finns ju sen liksom beskrivningar av de här. Så att jag har tagit ett par av de här och eh, går in lite djupare här. Men det man kan säga här då, kanske en, en viktig att nämna här bland challengers då, som är alltså Ability to execute är hög, men visionen är låg, är ju Amazon Web Service. Det är väl den som också finns i Sverige lite grann. De andra tycker jag inte man lika mycket känner igen från svenska marknaden. Där har vi Alibaba Cl Cloud, DOMO, MicroStrategy har väl en närvaro mm, i Sverige mm. också. Den är också som en challenger här. Mm. Jag tänkte på Domus. Ja, <laughs> precis. Det är KFs eh, AB-system. då kanske. Mm. Eh, sen så har vi bland visionärerna så har vi SAP som ligger väldigt nära och gå upp i leader. Eh, Pyramid Analytics som är rätt nära också. IBM ligger en bit ner. Så de är inte lika... Ability to execute är lite lägre där, men är, har alltså funktionerna på plats. då Spotify, SAS och Telus Och så har vi de här nischspelarna då, som, eh, eh, eller laggers då, som, eh, som Konstantin kallar dem. <laughs> så har vi Inorta, Soho, Sizence och Gooddata Data. Good Data. Mm. Mm. De, de har vi tagit upp av noterat förut. Tror jag. Ja, precis. Ja. Det de, de står här också, det de ska väl nämnas, att det är inga förändringar på vilka som är med Nej. från förra året. Mm. Ingen har tillkommit och ingen har försvunnit. Så det är exakt samma bolag från förra året. Betyder det att det, är typ att det här är en ganska mättad marknad? Det är inte så många nya som kommer in. Jag vet inte. Nej, det kanske inte rör trösklarna, på sig lika mycket. Ja, trösklarna lite. är ganska höga. Och det är status det... quo. Liksom. Ja, men lite, lite så kanske. Ja. ja, så kan det vara. Ja, men jag har valt ut ett par stycken här som, vi tänkte att jag, som är lite mer intressanta för oss. Och då är det, jag tänkte att vi ska nämna lite grann kring Amazon Web Service. Click, Google oracle Tableau och Microsoft. Alla är ledarna förutom Amazon Web Service som är nära ledare men ligger som en challenger då. Fort Sport är en ledare men den uh, struntar i för det blir så himla långt avsnitt. Mm. Uh, jag tror att vi tog upp den förra gången mm. men uh, nu struntar vi den. den. är ju, de, de, de syns inte heller likt så mycket i Sverige. Jag har hört någon som kanske vill använda det men uh, det är väldigt, uh, inte så jättevanligt i Sverige. Kan man väl säga ändå. Även om de har ju varit uh, kända för att vara väldigt tidiga på det här med uh, natural language query. Mm. Det är ju deras grej. Mm. Så att, uh, ja. Men det, det får vi ta en annan gång. Mm. Mm. Vi börjar då med Amazon Web Service. som är den enda då som vi tar upp som är en challenger. Uh, då säger de så här, beskriver, de, uh, beskriver Gartner, då, Amazon Web Services. Det är alltså Amazon QuickSight som är kärnan i den här Business Intelligence-tjänsten. Eh, oftast så väljer kunderna här för att man har valt AVS i övrigt. Om man säger det Det är bra integrationer. funkar bra med AVS Data and Analytics, alltså deras dataplattform under. Och liksom data Lake och analysplattformen. Eh, man har lätt eh, bra skalbarhet prestanda och bra priser. Jag nämner också här, Amazon har en chatbot, Amazon Q, som kan användas för att skapa dashboards. Specifikt då också eh, dashboards och executive summaries kan man få också. Och data stories i QuickSight. Så att det finns lite AI-stöd där också. Eh, och... Eh, så att de säger det här då, de ger egentligen tre stycken liksom så här styrkor och sen tre stycken så här saker som, som de säger att liksom man ska vara cautious kring. Jag översätter det till någon slags plus och minus. Men mm. De är mycket mer diplomatiska. De mm. säger cautious. Men plus här säger de, det är liksom de här bra priserna. Bra priser per prestanda. Och minus är det är endast deployment i ABS. AVS Open cloud det är det man liksom kan köra den här QuickSite på. Så det var Amazon. Har ni några kommentarer? Någonting ni vill lägga till här? Nej, jag tror det är första gången jag hört någon kommentera att det är bra priser. Ja, pris per prestanda det tror jag de nämner specifikt då. Mm. Att det är. Mm. Ja, vi tar nästa då här. Och Då är vi inne på Google. De är ju ledare. Kärnan i lösningen är ju tjänsten Looker. Som är liksom den här BI-tjänsten. Inte ABI. IB. Nej, okej. Okay, Analytikstjänsten. <laughs> Bra där, Konstantin. Ja, ja. Välstyrd analyslösning, säger de. Med Code First-semantik. Eller semantisk modelllagring Som kallas för LookML. Så det är liksom, de, det är ju den här metrics-lagret som får lite extra beröm här. Då då. Looker Studio hette tidigare Data Studio. Det var ju Googles egna. Sen köpte de Looker. Men nu har liksom Data Studio eh, blivit Looker Studio. Är gratis och kan användas för att konsumera data i Looker också. Med Looker får man versionhanterad kollaborativt ramverk för att Både leverera intern BI för en organisation men också för att kunna bygga analysfunktioner i applikationer, säger de. Och så har vi då en styrka då, eller ett plus här. Det första plusset är starkt momentum, säger de. Många är intresserade nu när Data Studio helt integrerats till Looker. Så var det inte förra året, tror jag. Uh, och så tar vi den första minus. så det, vi tar inte alltihopa, det tar för lång tid. Uh, men minus här, man ligger efter i flera bitar för att få förstärkt analys eller augmented analytics. Både liksom automatisk analys med maskininlärning, data storytelling och analyskatalogfunktionaliteten. saknas lite grann här. Den här sökbarheten bland rapporter och mätetal. En kommentar. Ska vi gå vidare? Är ni redo? Mm. Nu kommer den här eh, liksom, eh, Microsoft här. Den stora ledstjärnan. Som, liksom, I alla fall i den här kartan ligger den eh, väldigt långt före. Då. Microsoft, då. Kärnan ligger ju i Power BI som har en massiv marknadsandel och liksom är integrerad med eh, som liksom Microsofts andra produkter, Microsoft 365, integrerat med Azure, Microsoft Cloud och, då, och Teams. säger man då. De har en bra flexibel prissättning, övermedelig i funktionalitet och en ambitiös roadmap för produktutvecklingen. Power BI är också sedan 2023 en del av Fabric, säger man nämner man här också då. Som är en fullständig lösning, inte bara för AB Utan även datahantering, data science och realtidsanalys. Borde de byta namn på produkten nu till Power IB? Antagligen, om de ska följa iGartner här då. Eh, när man framöver köper licensen Power BI Premium så får man istället Fabrik. Power BI Premium finns inte längre, det är Fabrik som man köper. Eh, plus här. Stark kombination av pris, funktionalitet och ekosystem. Det är liksom det stora plusset här. Det första plusset. Och minus då. Svårt att styra över allt innehåll som skapas i Power BI. Man kan skapa innehåll på så många sätt. Med ännu enklare att skapa innehåll med nya Copilot också så ökar behovet av att kunna styra detta på ett bra sätt. Så det är svårt att få... Liksom, på ett sätt så är det här väldigt positivt. Power BI har lyckats väldigt bra med self-service. Mm, mm. Folk gör massa grejer, mm. men de får svårt att hantera det. Så ja. det blir nästa problem då. För mycket funktionalitet. Precis. Mm. För mycket funktionalitet, svårt att... Man måste bara ja. plocka bort grejer. Vi <laughs> kan Nej, hantera det, det här. Det är, det, är nästan liksom, det är väldigt snällt minus. Får man väl säga. Mm, ja, ja mm, verkligen. Säga verkligen. Så. Uh, vi hoppar vidare till Oracle Då också som också hamnat i ledargarantier. Jag vet inte om de var det. De kanske var det förra året också. Kärnan här är Oracle Analytics Cloud som egentligen då innehåller både affärsdata, färdigbyggda dataflöden, analys och AI-modeller. Oracle Analytics Cloud ger insikter och rekommendationer till specifika roller i olika affärsprocesser, säger de. Så fortsätter här. Oracle är ju kända som ett företag som är vassa då inom liksom databashantering och, och färdiga affärsapplikationer. De har ju liksom mycket sånt. Och med Oracles då erbjudande nu i molnet... Då, det, det, handlar, det är ju liksom en end-to-end-molntjänst. De liksom köper applikationen och så, får man, och så får man det i molnet med Oracles moln som är då också byggt då för, specifikt då för Oracles tjänster. Så man får på det sättet ett väldigt bra pris per prestanda. Jag tror vi har haft artiklar om det här också, att de liksom har, har kunnat få till en väldigt bra prestanda då på, på sina tjänster eftersom de bygger specifikt då för deras applikationer. Man har något man kallar Fusion Data Intelligence som kan användas för att lägga in analys och AI-funktionalitet i sina affärsapplikationer också. Man har även lagt till funktionalitet att nyttja gen AI-teknik för att skapa sådana här data stories. Som de kallar det. En styrka då? då har man, den här styrkan är, jag kunde jag inte ens översätta den för det var så krångligt begrepp. Decision centric business apps. Så I sina affärsapplikationer kan man få stöd med hjälp av de här dataanalyslösningen. Liksom, vid då specifika beslutspunkter i affärsprocesser. Så kan man liksom, ja, ta in då någon typ av widget eller något sånt där och, och få stöd av sin data då bakom också. Så, eh, jag tolkar det som att eh, sitter, du köpt ett Oracle CRM-system så ska den liksom kunna... Eh, när du sitter med kunddata så ska du kunna utnyttja det kunddatat med, och ha byggt analysprodukter då, som kan användas i processen eh, operativt. Då. Men nu spekulerar jag lite grann. De döljer sig lite här bakom det här väldigt krångliga ordet. får man väl säga. Svaghet då? Mest för befintliga Oracle-kunder. Det går att använda med andra icke-Oracle-system men detta är inte nämnvärt använt idag av kunder. Det är mest att man har valt Oracle på andra applikationer så får man det här på köpet lite grann. Ja, mm -hmm. någon kommentar här på Oracle? Eller är ni nyfikna på nästa? Ta nästa. Är mm. det klick nu? Nu kommer klick. Nu kommer klick. <laughs> ja, Klick är också en ledare. Eh, som sagt, de här ligger ju väldigt nära varandra. Klick och, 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 och vilka hade vi mer där? Du har eh, Google. Oracle, Google. Mm. Alla ligger väldigt nära. Mm. E I liksom erbjudande kring, kring AB så hittar man tjänsterna ClickSense, ClickAutoML och Click Application Automation. De är främst duktiga på analys, men förvärven av integrationsverktygen verktygen Talent och Attunity innebär att man utökat funktionaliteten inom detta. Liksom med integration. Då, det området också. Man har under 2023 satsat hårt på ett område. Ska ni gissa? Vad kan det vara för något område de kan ha satsat på? Är det två bokstäver? Ja, det är det faktiskt. Det är första halvan av Abi. Alltså tar man bort B ja, mitten där. i mitten. Ja. Ja. Vad blir det? Då? AI med två I då? Jaha. Alltså. Ja, jag tror det är AI i alla fall. AI ja, är det förstås. AI har man satsat hårt under 2023. Jag tror det var metaverse. Så AI. Med den nya då, uh, tjänsten Click Stage. Säger man Stage? Det stavas t a i g e Stage. Mm, stage. stage. stage yeah. ja, eller Stage. Ja, har man både liksom, uh, dataplattform, automation och AI-modeller för både prediktiv och deskriptiva uh, syften? Mm. Både för att beskriva datat med avancerad analys eller liksom hitta insikter med, med avancerad analys men också för att bygga prediktiva modeller som man kan använda i operativt i sina system. Då. Eh, I januari köpte man bolaget Kyndi som är ett bolag som erbjuder tjänster inom NLP, Natural Language Processing. Då också. Eh, så att det är kanske lite framtida då att det, den kommer eh, påverka också. Eh, Styrkor. En helhetslösning med både interaktionsfunktionalitet och dataanalys. Säger man. Svagheterna. Tappar marknadsandelar. Kan satsning inom AI och integration vända trenden? Frågar sig Gartner. Mm. Ja, vad är det för någon AB-system som, är liksom, som vi inte tagit upp, som också är väldigt vanlig på marknaden. nu. Är det någon som ni kan gissa vad det är som vi saknar nu? här? Salesforce. Ja, Salesforce. Tableau. Inom parentes, Tableau. Mm. De är också en ledare. De ligger väl på... Är de närmast Microsoft? De är närmast ja, Microsoft, ja. får man säga. Mm. Mm. Tableau är ju en ren lösning som syftar till att möjliggöra visuell utforskning av data. Affärsanvändare ska kunna preparera, analysera och presentera insikter från data. Så beskrivs det. De har kunder av alla storlekar. Under 2023, 2023 så introducerade man Tableau Pulse som innehåller funktionalitet för förstärkt analys, augmented analytics. Puls bygger på ett uh, nytt mätetalslager alltså en sån här metric layer som förbättrar styrning och uh, tilliten till data. Uh, man har även förbättrat tjänsterna för att kunna då, göra sådana här, uh, liksom få in analyswidgetar uh, i andra verktyg. Embedded liksom, analys. Med uh, tablåwizzies. Och man har även lagt till en ny typ av licensiering för kunder med många sällan-användare. När man har väldigt många användare som använder det kanske bara någon gång ibland mm. så finns det en ny typ av liksom licensiering för just den typen av situationer. Styrka då på tablå. Från monolitisk till modulär analys. Med den här möjligheterna till embedding, matrix layer och mer licensval. Det är liksom styrkan då, eller pluset. Svagheten, det är att eh, man ser att strukturen kring licenser blir komplex här nu. Med liksom de här nya tjänsterna. Så det, det är nästan så att eh, tablå här får samma sak på styrka och svaghet. Man vill säga. Licensmodellen är både en styrka och en svaghet. Då. Det var alla jag tänkte att vi tar upp egentligen. Mm. Jag vill bara hålla mig fast för det här med licensmodellen. Mm. För att, historiskt sett så är det liksom, det har det varit så här man per användare. Du har en licens per användare. Och sen så har det liksom, i princip överallt gått över till konsumtionsbaserat. Mm. Så att det blir så ju lite, lite mossigt om man säger så. Att liksom hålla fast vid eh, liksom per användare. Det är så mycket administration också. Även om det har totalt sett samma kostnad. Så blir det så mycket administration. För att så fort en ny ska logga in, kolla en gång. Eller du har någon ny som börjar. Du mm. måste ha en till licens istället för att det bara är konsumtionsbaserat. Mm. Så att jag förstår att de tar upp det på, på båda där. Att, ja, men det är jättebra att de kan eh, ta hänsyn till de här sällan användare. Mm. Så att alla skulle kunna logga in och titta. Men samtidigt så är det så lite silvertejp på det hela att ha de där. Att man inte kan ha någon form av men lite mer fast priser. Fabric eller PowerBea har ju gjort det jättebra med, med ja, gamla premium nu F64. Mm. Liksom, ja, men har den då kan liksom alla organisationen titta på rapporterna ja, och göra lite, lite self-service liksom på egen ja. hand. så där men även Power BI har ju liksom det här eh, liksom användarlicenser också. Jo, jo, upp till en viss nivå. Ja. Men då, för efter, efter en viss nivå, efter ett visst antal användare, men man mm. köper premium per user, det vill säga 250 användare, då är det rimligt att gå över till den liksom stora varianten. Men där, upp till den nivån, det är inte så många användare. Det sitter på en tablå och du har 3000 användare. Det börjar ju sluta folk hela tiden och folk ska tillgång till och så där. Så det blir liksom mer ohanterbart när du har den, den skalan på det hela. För tablå har väl också lite fler typ roller. Som man, kan, man har liksom viewers och man har... Design tror jag att ja, Det finns lite fler val där också på mm. vem, vilken typ av licens man ska ha. Mm. Så att, Ja, det kanske blir komplext. Nej, men inga, inga större förändringar alltså från förra året. Jag tycker nästan en del av det här är, är, som är mest intressant det är ju också att se hur äh, Gartner uppdaterar, liksom, eller vad de skriver, att, liksom, de här liksom, vanliga funktionaliteterna som man kan förvänta sig och vad som äh, är på gång också bland de här verktygen. Mm. Att de sammanfattar det, det är nästan det som jag tycker är mest intressant. att se. Mm. Mm. För det blir lite av en, liksom, en sammanfattning av vad man kan förvänta sig och vad man ska liksom, om man ska ut och, och titta på ett sånt här verktyg. Då måste man ju titta på den listan. Liksom. Vad, är det jag kan, vad kan jag förvänta mig att jag kan få också? Mm. Mm. Jag tycker det ska vara intressant att se ändå hur de här leverantörerna har rört sig genom mm. åren. Liksom, om det finns några trender och sådär. Mm. Ja, nu när det är till och med exakt samma bolag från förra året så borde man kunna se mm. att ja. den rörelsen lite grann skulle behöva ett bra ABI-verktyg för att kunna ja, göra sådana ja. analyser? Jag skulle ha sådana här Hans Rosling-diagram mm. som spelar. Man ser liksom bubblorna röra sig mm, över, ja. över tid. Här. Men det kan ju vara, Jag tror att det är tredje gången vi kör den här nu. Ja. Eh, och från, från, från huvudet i alla fall så minns jag som att Microsoft-tablå och klick var ganska, de tre stack ut lite grann. Mm. Mm. Nu är det bara Microsoft som ja. sticker ut. Så att Jag tror Salesforce kanske har backat lite grann, men klick desto mer tror jag. Mm. Och Microsoft har nog gärna kört iväg ja. ganska långt. Alltså ja, De har kört ifrån också. Precis. Google kanske har tagit sig uppåt lite grann de senaste åren. Mm. Ja, det kan jag tänka mig lite. Mm. Att De har eh, avancerat lite grann. Mm. Det, de här äh, molntjänsterna har liksom äh, gått ja. framåt lite grann mm. i, i förhållande till, tredje, liksom till att man är en egen stående lösning. Ja. Mm. Jag skulle också tro att Thoughtspot har gått uppåt och tagit sig in på Leader. Det tror jag Så inte kan de var, det var tidigare. Ja, det kan nog stämma. Mm. Att det kanske är en nya då, liksom, äh, som står på egna ben, ingen mm. cloud-provider. Mm. Ja, Vi får se till nästa år om det finns skäl. Då kanske vi, det kanske blir spot som, som inte får The Silent treatment som den fick idag. Mm. Nu blev det ett extra långt avsnitt, men det, det blir så när det är -kvadrant. Mm. Och Det kommer väl bli fler Gartner-kvadranter. Det finns fler som har kommit ut. Det Och kommer... det även helt nya sådana. Ja. Cliffhanger. Cliffhanger till mm. nästa Stay vecka. Tack för idag. Tack så mycket. Tack, tack. Hej då.